Hej, jag heter Jonas. Jag tänkte visa lite hur man sätter upp en personlig NightScout-tjänst i molnet och kopplar en Dexcom G6-sensor till det. Lite saker att säga i början. Ni bör använda en dator och inte en mobil eller surfplatta för att skapa NightScout-tjänsten. Det går att göra på mobil, men det kommer se väldigt annorlunda ut och så. Sen är det så här. Det här kommer gå undan ganska ordentligt. Jag har snabbat upp lite saker där jag fyller i lite uppgifter. Men annars är det i princip i realtid. Så pausa, gå tillbaks, titta igen. Och det jag kommer använda är den här NightScout-dokumentationen för hur man skapar en, det de kallar en classic DIY installation. Så jag kommer inte läsa igenom hela den eftersom jag kan den ganska bra och så att jag kommer gå tillbaks och visa vad ni använder och så. Men där finns ju precis det jag gör, finns dokumenterat där också, så jag tänkte bara visa lite hur det ser ut egentligen. Men som sagt, pausa och spola tillbaks om ni tycker att det går för fort. Sen kommer jag också spara alla uppgifter här nu i en textfil på datorn. Det ska ni naturligtvis inte göra utan ni använder en lösenordshanterare och allting sånt där. Och ni använder naturligtvis unika lösenord och aldrig snälla använd aldrig ett mejllösenord till någonting annat än en tjänst. Än till just mejl. Men vi börjar spela här nu. Jag går helt enkelt till webbläsare till NightScout. NightScout.github.io och klickar på Classic DIY Installation längst ner. Nu scrollar jag ner här till skapa GitHub. Kontot. Jag högerklickar på den för att få upp den i en ny tab. Vi växlar dit. Och jag fyller in min testadress här. Då vill de vara lite roliga. De tycker att jag ska fylla i ett lösenord här också. De ska göras lite, se lite programmeraktigt ut. Jag fyller i någonting där. Kopierar det då. Klickar på Continue. Väljer ett användarnamn. Och de här klistrar jag här nu in i min lilla textfil. Som sagt, ni ska använda en lösenordshanterare istället. Men här ser ni helt enkelt användarnamn och lösenord. Jag klickar Continue. Då vill de att man ska då skriva en helt enkelt för att slippa få massa skräp mig. Det gör vi direkt. Här ska man leka en liten verifiera att man är en människa. Det gjorde jag lite snabbt där. Och nu säger de att vi har fått ett mail då. Så jag går in på min mail. Titta, där finns den redan. GitHub. Den här koden gäller ju inte att spara för mig precis när jag spelade in det här. Och inte för er, ni kommer få en egen. Klistra in den koden. Här kan man faktiskt klicka på Skip Personalization längst ner. Det hade jag missat så att jag får lite extra frågor som jag helt enkelt bara hoppar över här. Jag klickar Continue där i alla fall. Ja, nu är det två val här. Free eller Team. Den vänstra är team. De har gömt knappen där lite så man ska helst vilja att man ska betala den ut. Men det gör vi inte. Så, det var första steget. Jag går ner till steg två. Man kan klicka där borta till höger också. Men nu ska vi skapa ett Heroku-account. Och det är helt enkelt det är webbtjänsten där NightScout-applikationen kommer köras. Accept all cookies blir bra. Jag fyller i mitt jätteroliga testnamn här. Väljer hobbyist, jag väljer att jag bor i Sverige i alla fall och ja, väljer helt enkelt jag är inte en developer. Klickar i att jag inte är en robot och kör continue. Ja, nu ska vi få ett mail. Så jag går tillbaka till min mail här och refreshar och då ser jag fått ett mail från Heroku. Bra, då får jag det. Jag klickar på det. Nu fick jag ju nu helt enkelt två tabbar där så att jag stängde den föregående tabben jag hade öppen. För nu fick jag ju ny här istället. Så, flyttar runt den här tabben så vi har en lite bättre. Vi skapar ett lösenord. Och här är som sagt, hur många ord skulle ett lösenord ha? Hade jag skrivit förut? Tre? Ja, vi kopierar det jag hade valt här helt enkelt. Klistrar in det. På båda ställena naturligtvis. Ja, det stämmer. Det fungerade lösenordet. Set password and login. Här blir det lite problem. Här har Heroku ett lite problem så jag klickade helt enkelt för att komma bort till hemsidan. Det var något som var precis när jag höll på att spela in det här.
Här kan jag bara acceptera, vi är ju inte i Italien eller någonting sånt. Jag går uppe till höger här nu och tittar på mitt konto, account settings. Så det jag måste göra nu är att gå in på billing. Jag måste koppla ett kontokort till ditt konto på Heroku. Nu är det så här, du kommer inte dra några pengar, men du måste ändå ha ett kontokort kopplat så att de kan dra pengar. Om du skulle egentligen installera här på ett fel sätt så att det börjar dra massa resurser och kosta pengar. Nu har jag lagt till kontokortet. Det gick bra. Jag går tillbaks till GitHub och den här dokumentationen. Går ner på skapa Atlas-kontot då. Då fick jag det i en ny tab här. Klickar acceptera cookies. Och här har vi använder då samma mailadress men ett nytt lösenord. Som sagt, återanvänd inte lösenord. Jag klistrar in det här. Klickar continue. Ja, fyller in mitt namn och att jag går med på alla delarna här. Nu skapar den ett konto och så vill de också skicka ett mail till mig. Så jag går tillbaka till min mail naturligtvis. Får nog göra en liten refresh där. Och där kom den från MongoDB också. Ja, verifiera. Klicka på den knappen. Och som vanligt här nu fick jag ju då en till tab med samma sak. Nu har vi skapat de här tre kontorna. Nu är den nästa del är att faktiskt skapa användarnamn och lösenord för själva databasen. Som är vad man använder MongoDB. Så här väljer jag helt enkelt bara att vilket nästan username 1. Ni kan använda samma sak om ni vill. Det spelar ingen större roll. Hitta på ett eget password. Det ska få inte ha några svenska tecken. Återigen, det här är lite förvirrande men det är helt enkelt en databas som ett databas som ska kunna komma åt inne i MongoDB. Så fyll i de här två delarna. Jag klistrar in den och skapa en user, en användare, en databasanvändare. Nu gick jag tillbaka här till dokumentationen. Nu är det här lite förvirrande. Här gäller helt enkelt att klistra in de här två delarna som vi nu skapade, databasanvändaren. Observera när det här gjordes så var lösenordet överst och användarnamnet under. Titta lite hur det där fungerar. Vi går tillbaks till MongoDB här och vi ska helt enkelt skriva in 0.0.0.0/0. Det här är helt enkelt för att alla i hela, på hela internet ska kunna komma åt den här databasen. Lite förvirrande men det bara står precis i dokumentationen precis som man gör. Nu går vi till databaserna. Bra, nu är det dags att skapa en databas här också. Det är här alla era CGM-data kommer att finnas. Här är det viktigt, välj free. Vi ska inte betala någonting. Utan gör vi på rätt sätt här. Vi väljer AWS och väljer att den ska ligga i Stockholm. Det går att välja andra ställen också, men det är det närmaste om man håller till i Sverige. Så vi skapar Create Cluster. Ja, nu har jag skapat användarnamn och lösenord som sagt. Vi har valt att skapa en ny databas och vi har valt att den ska kunna komma åt från alla håll. Så då finish and close. Ja, grattis. Gå till databasen. Så, då klickar vi på connect. Här gäller det helt enkelt. Man klickar på connect your method där. Ja, och så kopierar vi hela den här texten som de ger oss. Då kan vi stänga. Den här texten som vi ger, den ska vi faktiskt klistra tillbaks in i dokumentationen. För dokumentationen har en liten smart funktion som faktiskt fixar lite saker åt oss. Så jag klistrar in det här. Så. Scrolla ner lite. Vi väljer, måste också här hitta på ett databasnamn. Och här kan vi nästan välja precis vad vi vill. Det spelar inget roll. Databasnamn eller att kalla min databas spelar ingen större roll. Någonting måste klicka. Och sen så klickar ni generate. Här får ni helt enkelt nu någonting som ska kopieras helt och hållet. Så det vi har klistrat in här i dokumentationen skapar helt enkelt någonting. Helt enkelt adressen som databasen finns på som Nightscout kan komma åt den. Det här kallas MongoDB URI. Så att jag bara väljer att kopiera den från dokumentationen här och skriver det som namn. Eran kommer som sagt se annorlunda ut bara som ni vet det. Nästa steg, 4. Nu ska vi helt enkelt hämta koden.
från och lägga över den på Heroku och bygga en applikation av det. Återigen, vi följer bara dokumentationen. Man klickar uppe på fork när man är på GitHub där. Vad som sker då är att det skapas en kopia av all källkod. Och man scrollar ner och klickar deploy to Heroku. Då väntar vi lite och då plötsligt kommer vi över till Heroku. Och här kommer din Night Scout-instans att skapas. Appname här är helt enkelt dels din adress. Det blir en del av din adress till din Night Scout. Jag valde mitt -exempelnamn. Det var tillgängligt och jag väljer Europe. Det funkar bra det också. Det är att rekommendera för om man sitter i Sverige. Här är några inställningar nu. Ja, jag väljer att stänga den där accounts på Heroku som vi hade två Heroku-flikar uppe här nu. Här är olika saker man ska fylla i. Jag skulle rekommendera de här som jag fyller i här. Jag väljer Alarm Types och skriver Predict. Den här är viktig. Här måste det vara minst 12 tecken. Undvik svenska tecken helt och hållet. Det här ska ni naturligtvis inte välja mitt API-password, men se till att det är minst 12 tecken och inga konstiga tecken, det är bara problem. Den där kopierar vi och sparar undan. Det är ju egentligen inte username och password utan det kallas för API underscore secret. Jag klistrar in den där, mitt API-password. Den kommer ni behöva senare också. Här är lite förifyllda värden. Här skulle jag rekommendera att man använder våra svenska enheter, till exempel 8 och 3,6. Det vill säga helt enkelt, det här är larmnivåer. Här kan ni välja sen och de här går att ändra efteråt också. Jag kommer visa vad man gör det någonstans. Men jag väljer helt enkelt att jag vill att mitt värde ska vara mellan 3,9 och 7,6. Och jag vill få larm över 8 eller under 3,6 kan man säga att jag just valde. Här, bridge password. Bridge är det som används för att hämta från Dexcom Share. Så att använder ni någon annan sensor och så för Night Scouts så behöver ni inte göra det här naturligtvis. Jag fyller bara i det här lite som ett exempel, men vi kommer ändra det här sen. Och använder man då, återigen det här i bridge så väljer man EU. Och username är helt enkelt att använda namnet för att hämta från Dexcom Share. Använder inte det kan ni strunta i det här hela. Custom title, det här är helt enkelt, här kan ni välja vad som helst nu bara för att visa som exempel. En kul text som visas överst på min Night Scout-sida. Ja, nästa del här, display units. Där väljer jag skriver millimol helt enkelt. Annars kommer ni få den här värden som är 18 gånger högre som man använder bland annat i USA. Jag går vidare till dokumentationen, eller går tillbaka till dokumentationen och helt enkelt kopierar lite saker, förslag här som dokumentationen säger. Det här är olika delar som vi vill att Night Scout ska kunna köra. Kopierar hela den och som ni ser lägger in det här under Enable. Jag tar bort allting som fanns där och ersätter det med det här som föreslås i dokumentationen. Nästa del här. Så kommer vi till den viktiga och den som folk brukar ha problem med. Men har ni gjort det här rätt nu och följt den här videon så ska ni ha helt enkelt från dokumentationen kan ni då kopiera. Den sidan föreslår nämligen baserat på de sakerna ni har stoppat in får ni ut en hel sån här MongoDB URI. Det är ju samma som jag sparade undan där innan. Så jag kopierade den och klistrar in den här. Viktigt att se till att det inte är massa mellanslag och radbrytningar och allting sånt som jag stegade mig tillbaka så såg till att det inte fanns någonting med där. Man kan faktiskt göra de här fälten lite större så ser man att det inte finns några skräptecken före eller efter och så. Show plugins, det är helt enkelt som standard när man går till webbsidan för Night Scout. Vad ska man se då? Och det här är väl de som jag föreslår. Det går också att ändra efteråt. Och slutligen ändrar vi då tidsformatet till 24 timmars tid istället för 12 timmars med AM och PM. Det här är nu någonting som tar några minuter. Jag snabbade upp det lite. Men nu har Night Scout-applikationen byggts och den är färdig. Så jag klickade på View och här får man några saker man måste göra första gången helt enkelt. Och det är att skapa det här som kallas en profil. Som ni ser här så är den där lilla texten jag hittade på. Den kan vi ändra sen också. Så här skulle jag rekommendera att sätta
duration of insulin activity till 6 timmar, vilket är vad, hur långt insulin faktiskt tar. Jag försöker spara den här, då säger den det här är inte authenticated, det vill säga du har inte stoppat in din API secret. Så vi scrollar ner, klickar på authenticate och här API secret. Och den hade vi ju faktiskt skapat redan och sparat undan här. Så längst ner, Night Scout API secret, kopiera den. Klistra in, ja, kopiera först. Gå tillbaka till webbsidan där, klistra in. Och på din egen dator så är det rekommenderas att klicka i att kom ihåg den här, så behöver du inte skriva in den varje gång. Nu har du rättighet att spara, så nu klickar vi på spara. Och det här har sparats i, ja, jag vill inte spara den i Chrome där som föreslog att vi skulle. Status, success story. Vi har lyckats skapa en Night Scout och vi har skapat en profil och allting. Så att nu är den här uppe och kör. Det är en webbsida i molnet, men den kan visa på massa olika sätt. Eftersom vi har gjort, stoppat in vår API secret, så kan vi här gå in och välja lite inställningar. Vi kan titta här nu längst ner på versionen till exempel då. Så nästa steg här nu är att justera lite inställningar. Klicka på Manage App där nere. Och den kommer man ju åt här då. Då ser man uppe här personal och mitt exempelnamn. Jag klickar på Heroka kanske för att visa. Så här kommer det se ut. Det här är ju Night Scouts namn. Jag har valt ett så dumt namn som mitt exempelnamn. Klickar man uppe på den och sen på settings får man helt enkelt antal inställningar. Här går det faktiskt att ändra namn om man nu skulle välja. Om man säger Jonas Night Scout sida eller någonting sånt. Knappen jag just klickade på, Reveal Config Vars. Här är nu alla de här inställningarna som jag faktiskt gjorde i guiden från början. Här går det saker att ändra. Man klickar på den här lilla pennan bredvid och ändrar värden. Så att i det här fallet, nu väljer jag då och skriver istället för en kul Night Scout text, så skriver jag en kortare text. Så. Sen där uppe så har inte den ändrat än, men om jag laddar om här, då ska ni se. Då säger den att nu startar servern om. Och plötsligt så ser vi en kortare text. Bara som ett exempel på saker som är lätta att ändra. Det finns också lite andra saker här som man kan ändra. Till så här, vilka plugins vill man till exempel visa som standard? Använder man inte loop så kanske man vill ta bort den. Så nu gör vi det. Och klickar Save Changes. Och då blir det på samma sätt. Loop syns ju fortfarande där, men om jag laddar om webbsidan så kommer vi se att Night Scout håller på att starta om. Och den har helt enkelt tagit bort den plugin som används för loop. Så på det sättet är det lätt att konfigurera och ändra. Ni ser, det finns massa andra saker kvar där. Annat jag skulle rekommendera och ändra som standardvisning här är till exempel några saker som ja, helt enkelt, nu slår jag på och bara visar alla plugins här och att de syns. Och plötsligt ser ni alla de här loop och allting sånt här igen nu som jag har slagit på. Så dels måste de finnas i den här Enable, men just Show Plugins är ju vilka ska visas som standard. Ja, vi avbryter där. Så, låt mig lägga in några andra nya saker. Jag skulle föreslå att ni också lägger ner scale underscore y och skriver linear och klickar add. Scale linear som faktiskt ändrar så att det blir en linjär graf. Det är bara ett förslag. Så, nu tänkte jag visa hur man lägger till en CGM-data och hämtar det från Dexcom Share. Så, bridge username här nu. Nu väljer jag att fylla i mitt användarnamn. Som jag har skapat, alltså det är ju då Dexcom Share, det vill säga Dexcom Clarity. Och password är på samma sätt här, fyller i det. Jag visar inte upp mitt här naturligtvis, ni fyller i det ni har. Och i Dexcom-appen sen på er telefon så behöver ni också lägga till en follower. Det är allt man behöver göra. När man har gjort såna här ändringar kan man faktiskt starta om hela Night Scout. Och då väljer man egentligen klicka på More och Restart All Dyna som jag just gjorde här. Här tar några minuter nu och som ni ser så kunde jag plötsligt få CGM-data.
Nu vill jag lägga till en extra liten funktion här, och det är egentligen hur ofta ska den hämta saker från Dexcom Share, och då väljer jag att det var 15 000 millisekund, var 15:e sekund. Jag tror att det blir egentligen bara en minut, varje minut. Och jag väljer att starta om Night Scout igen här. Så som ni kommer se här nu, så kan vi se att vi har fått in data från min Dexcom Share. Det här är ett namn som ni sen kan använda på, ja, det är så kallad URL för er Night Scout. Kan då användas i massa olika appar för att få följa och få larm och allting sånt. Man kan titta på en webbsida, man kan ha det i sin bil, man kan göra massa olika saker. Och appnamnet där är helt enkelt då det som vi valt, det vill säga det vi hade valt här, mitt bindestreck exempel. Så, det gick väldigt fort, jag förstår det, men helt enkelt, titta bara i dokumentationen, följ det steg för steg och använd kanske den här videon för att förklara vissa knepigheter. Lycka till, och har ni frågor, fråga i Night Scout-Sweden i Facebookgruppen, om den heter. Ja, lycka till, hej!